Då är det dags att bygga överkapacitet i bröstmuskulaturen. Alla vet att när man gör en armhävning så ska bröstkorgen nudda marken och man ska vara rak i kroppen. Jag börjar högt upp i hantelstället och klättrar mig neråt. Det här är en dropset-metod som heter Running the Rack. Jag börjar med att träna maxstyrka, så jag tar en vikt som jag klarar 1-3 repetitioner på, och det här är 37,5 kilo. Jag kör inte till fail på så här tunga vikter. Jag vill få en tung belastning i bröstmuskulaturen bara. När man kör den här typen av träning så måste man gå till gymmet när det är relativt lite folk i gymmet, så att man kan få hantelstället för sig själv. Om det är 1 eller 2 personer som kör vid hantelstället så går det svårt att få flöde i den här typen av dropsets-träning. Som ni ser så har jag inte en så jättestor rörelse i axelleden. När jag kör med så här tunga vikter så vill jag fortfarande ha kontroll över vikterna och inte skada mina leder. När jag däremot börjar komma ner mot lite lättare vikter så börjar jag ta en lite större rörelse. När jag kommer ner mot lättare vikter så kommer jag också att öka antalet repetitioner. Nu är jag uppe på 5 repetitioner. Så, nu börjar jag komma mot mitten av hypertrofispektrat. Och då börjar jag träna mycket mer isolerat och ha spänning i bröstmuskulaturen hela tiden och ha en ihållande time under tension. Jag börjar även att köra saktare upp och ner. Jag vill ha koncentration nu, mer än att det är en tung belastning. Genom att börja träna den här dropset-tekniken för bröst och framsida axlar så kommer jag att chocka igång hela det partiet så att jag klarar ännu flera armhävningar. Naturligtvis måste jag köra armhävningsträning parallellt med det här om jag ska kunna göra fler armhävningar. Men det här är en bra chockmetod bara för att få igång muskulaturen. Så när jag är på 15 kilo, siktar på att göra 10 repetitioner. Strikt, kontrollerat, hela tiden spänning i bröstmuskulaturen. Vid det här laget så ska det bränna rejält i främst bröstmuskulaturen men också framsida axlar. Nu är jag nere på 12,5 kilo som är den lättaste vikten som jag kommer att köra med nu, och då siktar jag på att göra 12 repetitioner. Starium Challenge, sommarens coolaste hinderbanerace i Östersund. Anmäl er på stariumchallenge.se. Det bränner mycket i bröstmuskulaturen nu. Härligt. All right. Så, running the rack. Det är så här man gör det. Då är det bara att ta er till gymmet och börja köra.